Yes, Tony Irving. Davids Dermot skämt. Tyckte du det var opassande eller inte? Jag tycker det är så här att Dermot jobbat för det här programmet i 10 år. Han var väldigt lojal mot produktionen och gjorde en fantastisk insats under tiden att han jobbade här. Jag tycker att efter 2 år efter han har lämnat programmet, att ta en liten pip på honom, själv tycker jag var lite onödigt. Men David gör alltid det med glint i ögon, David gör alltid det roligt. Så jag är ganska säker på att det var en skämt som föll pladask på sin ansikte och inte funkade för den här gången. Oops, förlåt David. Älskar honom. Och tycker du att Anja favoriseras av TV4 i och med hon får lite extra PR, kan man säga, genom hennes sötsuccé med hennes och Filippas barn? Tycker du det? Nej, jag tycker inte det. Jag menar, ärligt talat, det hjälpte inte ett jävla dugg, för hon var egentligen näst sist. Så jag menar, om man kan komma på sån dumma anklagelse så får man det som man förtjänar från mig. Funkar det inte, så jag tror inte det. Det är bara bullshit talk. Förlåt, jag menar inte det personligt mot dig. Och berätta om kritiken mot Stina. Berätta om det. Men grejen är, jag har inte haft någon kritik mot henne. Det här är det intressanta med det här. För om du lyssnar i programmet på alla mina kommentarer och mina bedömningar. De är konkret angående teknisk dans och dansens innehåll. Det handlar inte om känslor, det handlar inte om personen. Det handlar bara om hur man dansar. Och ärligt talat, jag har varit danstränare i 33 år. Jag är Sveriges högsta utbildad 10 danstränare och har tävlat och dömt på internationell nivå själv. När jag pratar med någon som har dansat bara för 8 veckor så har jag 33 års erfarenhet och utbildning i mitt jobb. Jag bedömer dansen. Sen om den nybörjare vill gärna tolka det på en annan sätt. Det är inte min mening. Och det är inte det som jag har sagt. Däremot, efter 3 veckor när jag säger att jag hade gärna haft någon annan kvar. Det är för att de hade bättre poäng från min bedömningskriteria. Ikväll hade vi möjligt 60 poäng. 3 par kom över 50-gränsen. 1 låg under 50-gränsen. Så från min poängsbasering så var det rätt personen som åkte. Däremot, det som Stina har gjort för programmet, hon har haft en fantastisk konstnärlig inträkt. Hon har förmedlat otroligt känsla. Hon har gjort någonting väldigt djupt som ingen andra har gjort. För det som är märkligt i år, alla de 4 som är här ikväll dansar otroligt bra. Hade det här varit en normal säsong så hade Stina varit en av de topp 2. Men vi har 4 bra i år. Och alla jobbar lika hårt, alla svettar lika hårt, alla offrar lika mycket. Folk tar tid från sina barn att delta i den här tävlingen. Och som domare, alla måste behandlas på precis samma sätt. Och det är det som jag har gjort. Ingenting annat. Och Stina själv har sagt att hon inte riktigt orkat med kritiken. Vad säger du om det? Att jag har inte orkat med kritiken. Att Stina inte orkar med det? Jag har inte sett någonting av egentligen, så grejen är för mig, jag gör så här. Jag kommer in och gör mitt jobb på fredag. Sen på lördag så måste jag sända Mix Megapols radioprogram. Så det som har hänt på fredag för mig, ger jag fan i på lördag morgon. Jag har andra saker att gå vidare till. Så om någon har varit irriterad över det som har hänt på fredag, förlåt, jag jobbar inte kvällen innan, jag jobbar bara dagen efter. Så det har jag inte lagt märke till. Jag har träffat henne, jobbat med henne runt produktionen och inte upplevt att det har varit en konflikt. Så jag vet inte. Och framåt sett, hur tror du att det här slutar? Vem kommer vinna? Vet du, nästa vecka när vi står i semifinalen har vi en väldigt unik situation. Ikväll har vi sett 2 perfekta 3-10. Anja har fått sina 10 år ikväll också. Hon har haft 10 förut, 2 10 och en 9 förra veckan. Så vi har 3 par som presterar finalkvalitet ikväll och förra veckan. Nästa vecka på semifinalen så förväntar jag mig att vi kommer att säga det som vi brukar säga i finalen igen. Som gör att finalen kommer att överträffa alla våra förväntningar. Det som jag kan säga kommer att hända nästa vecka. Vi har valt en jurysval som alla kommer att hata oss för. För vi har valt deras sämsta dans. Och vi vill se med deras sämsta dans hur mycket de utvecklas. Och då kommer jag att veta vem kommer till finalen. Men om du vill ha min tips idag, Jesper, för den var så jävla bra.
Sånt har vi inte sett som vi hade Anton Hisén i programmet. Så bra var den.